Då ska vi kolla lite på Google Kalender. Innan jag prickar kalender. Och som ni ser så är min kalender helt tom denna vecka. Det vi ska titta på det är att lägga till en händelse och att bjuda in folk till den händelsen. Och det är väldigt enkelt. Man går till det datum som gäller. Jag väljer här 15 augusti klockan 08.00. Klickar jag. Ska jag bara göra en för mig själv så skriver jag in här. Men nu ska jag bjuda in lite fler också tänkte jag. Så att jag väljer att redigera. Och här uppskriver jag namnet då. Lärarbörjobba. Och jag vill bjuda in några stycken till detta. Då har jag gäster här ute. Jag trycker lägg till gäster och så skriver jag in namnet på dem. Gästerna. Och när jag klickar spara sen så kommer de få en inbjudan till sin mail. Där de kan välja att acceptera eller neka. Ta bort dem, jag önskar inte. Och här bestämmer jag då mellan vilka tider det ska vara. Jag kan även ange en plats. Vill jag kan jag lägga till en beskrivning här. Om det är något mer de behöver veta inför mötet. Jag kan välja en färg på händelsen om jag vill det. Och även en avisering då. Alltså att man får ett meddelande om att glöm inte mötet om 10 minuter. Då, som jag kan ändra också. Här väljer jag om jag ska synas som upptagen eller tillgänglig. Det kan kvitta i detta fall. Jag klickar på spara. Och jag har fått upp den här i min kalender. Jag kan även gå in och leta efter andras kalender här. Jag kan leta upp. Nu vet jag att Kurt Inge lägger inte in en Lova till exempel. Hon lägger in en del här. Så har jag hennes kalender här också. Och så kan jag ta till den här. Men så kan man gå in för att se om personen då är ledig om man vill. Det var väldigt snabbt om Google Kalender.